hjemme på Rødhuset, som tør sig om pågav. Det er en glæde, jeg præsenterer på en Äppelknyckarjazz. Grännen är hack i hela, påstår att jag känt honom sett en träd. Jag vill ju vän, men måste göra något åt honom sen. Far han är proletär och jobbar sent, men har inte råd med käk. Så klart jag har mina skäl, och för övrigt är ju grännen miljonär. Jag måste springa nu, för om grännen hinner upp mig får det nog ett tråkigt slut. Men jag kan inte tveka nu, för om morsan kommer på mig blir det utegångsförbud. Hon är missionär och säger att jag missar den himla världen. Prosten lovar för själv på söndagsbönen, men jag var inte där. Att jag skapar besvär i grannskapet, men maten är inte här. Så var det Jesus när vi behöver hjälpen att betala i affären. Jag kommer som en tjuv om natten till storgodsen och ägorna på landet. Disponenterna sitter på punschfördelen, men märker ingenting för den starka brännen. Fyller upp åtminstone kappsäcken med äpplen att sälja ner på marknaden och stoppa varenda öre i madrassen i hopp om att jag slipper betala skatten en gång. Jag måste springa nu, för om länsman hinner fatt nu får jag sitta inne nu. Jag kan inte svara nu, men du kan ringa nästa vecka, då har jag kanske sluppit ut. Skatt måste jaga mig, jag deklarerar fel på någon liten grej. Tänker ge mig någon ny blankett att fylla in, men det kan inte vara rätt. Direktörerna lever fett och tjänar mer i lön än min hela släkt. Så någonting måste vara snett, jag måste tjäna äpplen för att hålla mig mätt i går. Jag måste springa nu, för om vännen hinner upp mig får det nog ett tråkigt slut. Men jag kan inte tveka nu, för om morsan kommer på mig blir det utegångsförbud. Jag vill ju göra rätt, men länsman jagar mig med batong och häst. Säg mig, är det bättre att råna folk med banker och höga räntor? Vad händer härnäst, då blir det rättegång eller efterfest? Jag hoppas bli släppt, men åklagaren yrkar på fängelse. Så ja, detta är det officiella breaket, mina damer och herrar, bröder och systrar. Detta är ögonblicket för er.